Hej och välkomna! Jag heter Samantha och idag ska vi baka färspasta, la pasta fresca. Och inte vilken färspasta som helst, min absolut favorit färspasta. Som är den enklaste och snabbaste färspasta man kan göra hemma. Framförallt man behöver inte krusiduller som pastamaskiner eller maskiner för att göra deg, för att den är väldigt, väldigt, väldigt smidig att göra det, men nästan när man når det hemma med. Och när jag ser att det man når hemma, tänk att jag är från Italien, så hemma hos mig det finns alltid semola di granodura eller durumvete som man ser på svenska. Så ingrediens nummer ett för att göra la pasta fresca som vi bakar den idag är semola di granodura, durumvete, och bakom här på spisen har jag vatten som har stått där och kokat lite lagom hett och inget mer. Vi kommer inte att ha någon salt, ingen ägg, ingen olja, ingen annan i vår deg. Det jag älskar med den där pastareceptet, man behöver inte papper och penna, eller man använder inte längre papper och penna, men man behöver inte kolla ingredienserna på någon iPhone eller någonstans. Allt i huvudet, kolla vad enkelt. Man behöver 1 deciliter, den är den enda mat, så 1 deciliter durum, 0,5 deciliter vatten. Ja, och jag visar också hur vi gör i Italien, som i Italien vi använder inte deciliter mat. Allt är ungefärligare än man tror. Man tar en näve, och jag har ganska perfekt nävemängd som 1 deciliter mat. Får se. Ah, nej, lite mindre. Men en stor näve då. Så vi har 1, 2 och 3. Jag kommer att använda ungefär 3 deciliter mjöl. Ni får använda förstås deciliter mat. Och jag räknar det att en pasta för 2 personer. Om man äter någonting mer. Och sen är det alltid farligt för mig att se hur mycket pasta, hur mycket mjöl behöver man för 1 person eller 2 eller 5. Det beror på hur mycket man äter och vad man äter för eller efter. Så jag har min pastamjöl på bräda. Jag gör en liten hål i mitten här. Och här inne ska jag ha min vatten. Och vatten kommer från spisen. Jag vet inte om ni ser, men det är väldigt ryckig. Den är väldigt, väldigt varm. Så man ska vara lite försiktig. Jag börjar med 1 deciliter här. Och sen jag förbereder mig extra vatten som är nära mig. Men jag är inte ivrig att stoppa in. Så vi får se hur mycket vatten man behöver till slut. Då fyller jag hålet med en hand och det gör bara för att jag vill inte att vatten går på brädor och sen. Vi har mjöl och vatten överallt. Det finns ingen någon annan anledning till det. Sen vi gör en liten prov. Kom ihåg att vatten är väldigt varmt, så gå inte in med hela handflaten och baka, så förmodligen ni bränner er. Så man känner lite. Det är ganska okej. Så jag tar, för det är ganska okej för att gå och knåda, den är fortfarande väldigt het. Så jag tar min hand, öppnar fingrarna så här och jag bara går runt. Kolla! Så nu får man väldigt stora klumpar av durumveten och vatten. Då kan man använda 2 händer för att arbeta. Man kan använda matberedare förstås om man inte orkar göra det per hand. Men jag tycker att när man ska baka för så här lite, det är nästan mer jobb att ta fram alla maskiner sen man ska göra dem rena. Och jag vet inte hemma och ser med allt här inne i skåpet hos mig, så ta in och ut och det är mer jobb. Så jag behövde inte alls extra vatten. Nej. Det är nästan att jag behöver lite mer mjöl. Så ta lite mjöl på bräda. Här har vi en pastadeg, väldigt, väldigt, väldigt färsk. Den är ljummen varm, jätteskönt att hålla i handen. Det mår bra om den vilar en halvtimme på köksbänken, behöver man inte ha i kylskåpet. Kan man täcka den med plastfolien eller bara ta en skål upp och ner som så här. Bara lägga den där och vila.
Och vad händer om man arbetar den på en gång? Det händer inte så mycket. Man får bara knåda lite extra. Men det tror jag var den spackelvertyg. Jag tror inte det hör hemma i ett kök. Men jag tycker det funkar jättebra när man bakar pasta eller pizza. Nu ska vi forma vår pasta. Lite mjöl på bräda. Jag tar en väldigt liten klump pastadeg. I mina händer när jag formar som att jag gör en jättetjock spaghettone. Och sen kan man fortsätta rulla den på bräda. Jag har inte ens berättat vilken pastasort vi kommer att göra. Får se om någon listar ut det. Har man aldrig rullat pasta så här på bräda på det sättet. Det kan vara svårt att få en rullcylinder, heter det så. Då kan man lätt doppa händerna i lite vatten och blöta bräda så här. Väldigt lite, inte för mycket, annars pastadegen blir det för kladdig. Då blir det mycket lättare att rulla. Så. Jag kommer att spara den där pasta till lite senare idag. Då ska vi göra una spaghettata di mezzanotte. Bokstavligt spaghettata betyder att man äter spaghetti vid midnatt. Och i det fallet, vi kommer inte att forma spaghetti pasta, men det gör inte. Det är en annan sort pasta. Och midnatt, mezzanotte, det är väldigt sällan att vi äter den på exakt tiden mezzanotte. För vi brukar äta gli spaghetti di mezzanotte efter att man har varit ute. Och jag tror inte i Italien man kommer hem klockan 12. När man har varit ute och dansa eller på teater. Då gör man väldigt, väldigt enkla pastarätter som man kan njuta med vänner. Så, om man ser här, min form är allt annat regelbundet. Jag bryr mig inte, den kommer att bli perfekt när jag formar den. Så ungefär sånt här pastabitar. Jag kan ta lite mjöl här. Sen tar man en pinne. Den där är väldigt en sån där grillspettpinne, så det är ingen någon speciell verktyg. Och nu blir den roliga. Så man lägger pasta så här diagonalt. Man lägger pastapinne parallellt mot bräda. Och sen, kolla, sen rullar man den där pastapinnen på. Och då blir det en busiata som den äter. Och den där, om jag vill låta den torka, bara lämna på bräda med handduk torr på. En gång den blir torr, det kan man äta hur länge som helst genom att det är ingenting i det, ingen ägg, det är ingenting. Så väldigt praktiskt. Så vi ska göra några till. De är jättegoda att äta färska också. Man behöver inte låta dem torka. Bästa sättet av att njuta färskbaka pasta för mig är med lite olivolja, jättegod olivolja, parmesan och svartpeppar, that's it. Så det är väldigt delikatess, inte mer. Så, pastan är klar och det som är bra med färskpasta som här, det tar väldigt kort tid att bli klart. Lång tid att baka, några sekunder att bli klara. Och sen spring inte och köpa rapsolja eller olivolja som kostar 12 kronor. Det ska vara gott olivolja för att annars det blir inte god. Så den där är extremt god olivolja. Vi har den på. Sen kan man ha lite svartpeppar. Och il trentingrana, man kan ha grana padano, pecorino, den osten, västerbottenost, insomma, den osten som man tycker om. Så, kolla, det är klart.